Hallå, snart är det dags att sätta igång med fortsättningen av spelet. Vi har ju tittat på hur vi kunde frame by frame animera ett mynt. Så vi tar väl och fortsätter lite grann med det här myntet så att vi blir ett färdigt objekt av det. I Unity. Jag tycker myntet verkar vara lite stort. Så jag vill skala ner myntet en aning. 0,9 kanske. Ser det där ut? Om vi tittar på hur utseendet blir i den stora skärmen nu så... Ja, ungefär så där stort vill jag ha myntet. Och nu ser man att det spelar ingen roll att jag hade lagt sån energi på att fixa till alla små detaljer på myntet. För det syns ju inte ändå, för det är för litet. Där. Coin. Jag kan döpa det här till coin så blir det lite konsekvent här. Man skulle ju kunna plocka upp vårat coin. Och det behöver vi fixa. För att plocka upp vårat coin så behöver vi först skapa en tagg till den här. Vi taggar den här som coin. Vi tar och lägger till en tagg i vår lista så vi nu kan tagga den här som en coin. Så där nu är det en coin. Vi ska kunna ta den här också. Det vill säga vi behöver en box collider på den här. Och den collidern som jag vill ha, den ska ju inte vara fyrkantig. Jag vill ha en circle collider på den här. En circle collider gör att jag kan plocka upp den här. Om vi tar och zoomar in i vårt mynt. Tar och minska lite här och förstora lite där. Om vi tittar på vårt mynt så har vi nu en circle collider här. Radiusen på den här circle collidern. Det är lite svårt att se här, men om jag lovar att här är ett tunt grönt streck. Det syns bra på skärmen. Jag är lite osäker på hur bra det syns i på webbsidan så att säga. Men jag vill att ha ytan till det här myntet lite mindre så att man verkligen behöver gå på den. 0,2 ungefär i radie på det där. Om vi zoomar in mer så ser vi kanske en liten tendens till den här i alla fall. Så där. Nu har jag gjort de sakerna som jag ville göra med den här coinen. Så nu är jag färdig med den här coinen. Jag vill göra en prefab av den för den här ska jag använda ofta. Jag drar coin ner till prefabs-katalogen. Och i prefabs-katalogen får jag nu ett coin innehållande alla de här sakerna. Jag kan ta bort myntet ifrån min scen och dra in min prefab. Jag kan dra in flera stycken prefabs och se att alla dessa prefabs har naturligtvis en circle collider och så vidare om jag kör play. Så ser vi att de här tre mynten snurrar på så fint. Eftersom vi har gjort prefabs av dem så innehåller alla prefabs såklart samma saker. Så nu har vi då gjort en prefab av vårt coin. Så vårt coin börjar bli färdigt. Men vi vill ju ha mer i vårt spel. Vi tar och börjar och bygger spelet lite grann här. Om vi tar och tittar på vad vi hade så hade vi ju i sprites... Vårt sprite sheet hade vi ju massvis med saker. Vi hade till exempel ett träd om vi ska börja med trädet. Vi drar in trädet och ställer här i början. Ungefär där ska trädet vara när vi börjar. Vi skulle kunna skala upp trädet lite grann så att det blir ett stort träd. Något sånt där. Och så ser vi till att placera trädet på ett skapligt bra sätt så att botten på trädet går ner men inte supermycket så att säga. Så att vi helt enkelt ser att det där är början av spelet. Skulle kunna göra så där så att vi får en skapligt bra början på det här. Så, spelet är ju som så att vi ska börja här och springa bort åt höger. Vi ska inte kunna springa tillbaka. Så på mitt träd så vill jag lägga en collider på trädet också som gör att vi kan ta stopp helt enkelt. Om vi tar och markerar vårt träd och så lägger vi på en box collider. Så ser vi nu det här gröna strecket som blev runt omkring trädet. Att dit kan vi liksom springa men
det är ju inte i lövverket jag vill slå i, utan det är ju snarare här som vi ska ta stopp. Så vi tar och ändrar lite grann på x-storleken på det här, så att vi tar stopp ungefär där snarare. Skulle kunna minska lite grann där, så flyttar vi den lite också kanske. Något sånt där, så blir det tydligare att det är trädet som vi helt enkelt går på. Så ungefär så där så vill jag ha mitt träd. Så jag känner att trädet är färdigt, så vi tar och gör en prefab av trädet genom att helt enkelt dra det ner till starten där. Sen vill jag ha en buske någonstans i trädet också. Återigen, in i vårt sprite sheet och markerar våran buske och drar ut och släpper den någonstans i spelet. Zoomar in lite grann här så att vi ser till att den börjar på rätt ställe, cirka där. Buskarna ska man ju kunna springa igenom så att säga, så på dem vill jag inte ha någon collider av något slag. Så busken får helt enkelt vara som den är. Jag tar och drar min buske ner till prefabs-katalogen och gör en prefab utav den här busken. I slutet av våran bana, där vill vi ha en dörr. Och den här dörren är även den en del av vår sprite sheet. Så vi tar helt enkelt vår dörr och drar in och släpper någonstans här. Vi skulle kunna zooma in lite på dörren så att vi även placerar dörren på rätt ställe. Jag tycker nog att dörren ser lite liten ut. Vi tar och skalar upp dörren en aning. Så där någonstans. Så att det känns som att vi går in genom en stor port snarare när vi är klara med spelet. Zooma in lite på dörren och ställ dörren på rätt ställe. Cirka så där. Så. Nu tycker jag dörren börjar bli färdig. Och någonting ska ju hända när vi kommer på dörren. Så jag behöver detektera att jag har kommit till dörren. Som ni säkert anar är det en box collider vi ska lägga på dörren. Ett tunt grönt streck uppenbarar sig runt dörren. Jag vill ju snarare att vi ska gå fram till dörren, så jag minskar ner storleken på den här en aning. Jag kan till och med flytta lite grann på den där så att vi där någonstans kommer fram till slutet. Jag vill heller inte att man ska kunna hoppa över dörren, så vi tar väl och ökar storleken på den här lite grann i y-led. Så där, så vi verkligen kommer fram till slutet på den här. Eller kunna flytta upp den en aning också. Så där. Nu har vi då nästan nere på marken, och så går den så pass högt upp att vi definitivt inte kan hoppa över dörren, för det vill vi ju inte att man ska kunna göra helt enkelt. Den här boxkolliden vill vi ska kunna trigga någonting, så vi klickar i knappen att den är en trigger också. Så dörren känner jag mig lite färdig med, så vi gör väl en prefab även av dörren. Så där, nu har vi en färdig dörr att använda som är en prefab, det vill säga den har alla komponenter som behövs för att vara som en dörr brukar vara. Spelet kan faktiskt behöva någonting mer. Jag tänker mig lite murar och sånt där. Vi har ju faktiskt förberett en del murar, så i vår sprites-katalog så har vi ju en liten mur. Vi drar in den lilla muren och släpper här någonstans. Cirka så. Om vi tittar i lite inzoomat så ser vi att den här muren kan vi behöva flytta upp lite så där kanske. Så vad vill vi då ska vara med muren? Ja, muren är bra som den är. Den behöver rocka en liten box collider såklart på sig så att vi ska kunna stå på muren. Om vi zoomar in i muren och tittar så ser vi att box collidern har skapat ett tunt grönt streck runt våran mur där. Muren är rätt så bra, så varför inte göra en prefab av den? Vi gör prefabs av allt möjligt här idag som ni märker. Vi upprepar proceduren med vår stora mur. Stor mur. Skulle kunna placera den på ungefär samma ställe i höjdled. Om vi tittar på vår lilla mur så är den i y-led. Vi kikar på y-led.
Minus 2,5 säger vi Y-led och då tar vi väl samma sak på den stora muren. Minus 2,5. Då blir de i samma höjdled. Var vill vi då ha muren? Vi kan väl flytta muren dit kanske. Nu är vi färdiga med muren. Jag tycker vi tar och flyttar upp murarna lite grann förresten. Något sånt här. Minus 2,2 kanske. Det här är grovpill. Vi kommer att märka att för att få spelet som vi vill så behöver vi göra det här upprepade tillfällen och tweaka alla de här. Men mur stor, den behöver också en liten box collider på den så att vi kan stå på den helt enkelt. Mur stor, vi kallar den för klar och gör en prefab av även mur stor. Så där, vi vill testa det här lite grann. Vi behöver någonting som springer runt i den här världen. Vi behöver en spelare. Det finns många sätt att fixa i ordning en spelare på, men jag tänkte att vi gör det enkelt för oss. Vi importerar en spelare som någon annan har gjort. Någon annan har gjort en spelare som fanns med i 2D-paketet av Unity för ett tag sedan. Den spelaren ser ut som en robot. Jag tycker den är urgullig så vi tar och använder den. Jag har fixat till den lite grann så att den funkar bättre i spelet. Och så har jag gjort ett package av den som ligger bland Unity-assetsen. Så vi tar väl och använder den där. Assets, import package, custom package. Och vi går till... Vi ser vad jag har gömt mina assets. Där har vi den. Robot Guy heter asseten. Så vi öppnar den där asseten. Importerar allt som vi har i asseten. Så där. Robot Guy eller Girl eller Boy eller Robot Hen är inne. Så vi kan nu använda Robot Hen för det här. Under RobotHen så finns det en prefabs-katalog där roboten ligger. Så vi drar in roboten och släpper i spelet. Vi ser så att vi får spelaren att vara på någorlunda rätt ställe. Vi skulle naturligtvis kunna släppa spelaren lite upp så att man ramlar ner. Men låt oss säga att det där är rätt. Vi trycker på Maximize on Play och Play. Spelaren står helt still, men jag kan springa med spelaren, jag kan hoppa och vi ser nu här att det här, jag kan visserligen stå på mina murar här, men jag ser att den hoppar alldeles för högt och den springer i mitt tycke alldeles för fort också. Det är naturligtvis en fråga om vilken spelkänsla man är ute efter, men personligen tycker jag att den här roboten behöver tweakas lite grann. Det jag vill tweaka är max speed. Hur fort ska den här roboten kunna springa? Dra till med 2. Och hur mycket ska den hoppa? Ja, dra till med 200 för att säga någonting. Vi testar det där. Den springer i mitt tycke fruktansvärt långsamt nu. Den rör sig knappt. Det där behöver vi öka. Och hoppet, han kommer knappt av marken. Vi ökar de där värdena till dess att vi har fått in ungefär den spelkänslan som vi är ute efter. Mitt tycke runt 600 och 700 kanske. Vi playar och testar det där. Ja, men nu springer den ungefär i den hastigheten jag hade tänkt mig. Och den hoppar kanske lite högt. Om vi tänker oss att den här muren ska vara lite bökig att komma åt så får vi ändra lite grann på hopphastigheten här. 500. Som med all spelutveckling så handlar det ju om att såklart testa och testa och testa tills dess att man är nöjd. Nu hoppar vi lite för lågt. Vi kommer inte ens upp på de här murarna så vi får återigen öka den här lite grann. 580 kanske. Hur blir det där? Lite. Man vill ju ofta ge känslan av att det är lite
wow-faktor i den som spelar 600 då. Bra. 600, då lyckas jag hoppa upp i alla fall på den här, men knappt. Jag tycker vi ökar den där till 650 kanske. Vi kan hålla på naturligtvis och testa fram hur vi vill, hur vilken spelkänsla vi är ute efter helt enkelt, men ungefär så där mycket ska våran robotguy kunna hoppa. Så någorlunda nöjd är jag med de siffrorna vi har fått fram där i alla fall. Men såklart så är det en del vi behöver tänka på. Vi behöver tänka efter vilken känsla är det vi vill leverera i våran upplevelse när vi är klara med det här spelet. Och sen får vi tweaka lite variabler så att vi kommer fram till det vi hade tänkt oss. Men ungefär så där tänkte jag mig i alla fall att våran robot guy ska kunna röra på sig.